Välkomna till nyheter på lätt svenska. Här kan ni träna er hörförståelse med nyheter upplästa med långsam och tydlig röst. Och nu har vi också 2 frågor till varje nyhet plus ordlista. Glöm inte att sätta på undertexter på svenska eller på ditt hemspråk. Första nyheten har rubriken hash hittat i kakor. Ordlistan förgiftad betyder när någon blir sjuk av något farligt de har ätit eller druckit. IVA är en förkortning av intensivvårdsavdelningen. Det är en avdelning på sjukhuset där svårt sjuka människor får extra vård. Hash är en olaglig drog som kan göra människor sjuka. En åklagare är en person som arbetar med att undersöka brott och väcka åtal. Grov misshandel, det är ett allvarligt brott där någon skadar en annan person med våld. Inlåst, det är när någon är fängslad medan polisen undersöker ett brott. Förra veckan blev en familj i Karlskrona förgiftad efter att ha ätit kakor som en man bjöd dem på. Efter att ha ätit kakorna blev flera i familjen sjuka. Och några av dem blev så allvarligt sjuka att de behövde vård på IVA, intensivvårdsavdelningen. Nu har åklagaren bekräftat att kakorna innehöll drogen hash. Åklagare Lena-Marie Bergström säger att det ännu inte är klart hur mycket hash som fanns i kakorna eller om de innehöll fler farliga ämnen. Mannen som gav kakorna till familjen är nu misstänkt för grov misshandel och sitter inlåst medan polisen fortsätter sin utredning. Mannen som är i 20-årsåldern nekar till brottet. Och nu till våra frågor. Nummer 1. Varför behövde några i familjen vård på sjukhus? Och nummer 2. Har mannen erkänt brottet? Har han sagt att ja, det var jag som gjorde det? Gå tillbaka och lyssna på nyheterna flera gånger och anteckna era svar. Ni hittar rätt svar under filmen i beskrivningen längst nere, så hittar ni svaren till alla frågorna. Vi går vidare till dagens andra nyhet och rubriken är Sveriges kvinnor har sämst pension. Ordlistan pension, det är pengar som man får när man har slutat jobba och är gammal. Höjning när något blir mer eller större, till exempel pengar eller ett pris. Man höjer priset, man sänker priset. Organisation, det är en grupp människor som jobbar tillsammans för att nå ett mål. Till exempel PRO som hjälper pensionärer. Rapport, det är en text som undersöker och förklarar ett problem eller en fråga. Jämställdhet, det är när män och kvinnor har lika rättigheter och möjligheter. Löner, det är pengar som man får för att man jobbar. Fackförbund, det är en grupp som hjälper människor på deras jobb med rättigheter och avtal. Anställda är personer som jobbar för en arbetsgivare. Nästa år kommer pensionerna att höjas mer än vanligt.
Många pensionärer kommer då att få lite mer pengar varje månad. Om man får 18 000 kronor i pension varje månad, då får man 720 kronor mer från och med den 1 januari 2025. Men många i Sverige har betydligt mindre, alltså lägre pension än så, och får därför en mindre höjning. Det är särskilt vanligt bland kvinnor att ha en låg pension. Män i Sverige har ofta högre pension än kvinnor, men nu visar en ny rapport att svenska kvinnor har sämre pension än kvinnor i andra nordiska länder som Danmark och Norge. Organisationen PRO har låtit experter undersöka skillnaderna i pensioner mellan de nordiska länderna. Joel Stade från PRO berättar att de blev förvånade över hur mycket sämre pension kvinnor i Sverige har jämfört med sina grannar i Norden. Den stora skillnaden beror främst på att kvinnor oftast haft lägre löner under sina arbetsliv. Dessutom har systemet för pensioner varit mer fördelaktigt för män inom fabriksjobb än för kvinnor som oftast jobbar i kommuner. Joel Stade menar att både arbetsgivare och fackförbund behöver diskutera hur detta problem kan lösas. Vi går vidare till dagens tredje nyhet. Åh, förlåt, vi har ju våra frågor. Fråga tre då. Varför har kvinnor i Sverige ofta en lägre pension av än män? Varför? Nummer fyra. Vilken grupp av pensionärer kommer få sin pension höjd mest? Är det den gruppen som idag har en låg pension som får mest? Eller är det de med en hög pension som får mest? Svaren hittar ni längst ner i beskrivningen av filmen. Då går vi vidare till dagens tredje nyhet. Rubriken är "Folk slänger många elektriska saker". Och tittar vi på ordlistan, då har vi elskrot. Det är gamla saker som går på el och inte fungerar. Man slänger skrot. Litium, det är ett ämne som används i batterier, till exempel i elbilar. Återvinning, det är när man lämnar gamla saker för att använda materialet igen. En e-cigarett är en cigarett som går på el istället för vanlig tobak. Sopor, det är avfall som man slänger bort. Ämnen, det är olika ämnen, olika material som finns i saker. Till exempel litium är ett ämne, plast är ett ämne. Och farliga ämnen, det är de som kan skada naturen och de kan också skada oss om de inte tas hand om på rätt sätt. Många i Sverige använder saker som behöver el, som mobiltelefoner, hörlurar, laddare, blinkande barnskor, e-cigaretter och andra prylar. När de här sakerna går sönder ska de lämnas in som elskrot på återvinning. Men varje år slänger folk 8000 ton elskrot i vanliga sopor istället för att återvinna dem. Elskrot innehåller ämnen som är värdefulla, som litium i e-cigaretter. Litium kan användas i batterier till elbilar. År 2022 kastades e-cigaretter med så mycket litium att de hade kunnat användas
till 15 000 elbilar. När elskrot slängs i soporna kan det släppa ut farliga ämnen i naturen och de värdefulla ämnena går förlorade. Mårten Sundin som jobbar på Elkretsen säger att många tänker på TV-apparater eller mikrovågsugnar som elskrot. Men även mindre saker som blinkande skor eller leksaker med lite el i måste lämnas in på rätt ställe. Det sämsta du kan göra är att kasta dem i vanliga sopor, säger Mårten Sundin. Då tittar vi på frågorna till nyheten. Vad kan hända om du slänger elektriska saker i vanliga sopor? Och fråga 6. Vad kan litium användas till? Gå tillbaka och repetera videon så många gånger du behöver och svara på frågorna. Nu har vi kommit fram till ett reklamavsnitt där jag vill göra reklam för min nya studieplanerare. Den är nedladdningsbar, det är ett PDF-dokument som du köper för 119 kronor. Du hittar länken till min webbshop under filmen i beskrivningen. Där kan du läsa mer om den. Det är en studieplanerare i PDF-format som du laddar ner. Du kan skriva ut den om du vill eller kan du skriva direkt i datorn eller mobilen. Vad har studieplaneraren då? Jo, den har de viktigaste grammatikreglerna. Där finns grammatikövningar så du själv kan träna och ett facit så att du kan rätta de här grammatikövningarna. Där finns mina bästa tips om studieteknik. Där finns så att du kan planera dina dagar och dina veckor utifrån dina studier. Där finns språkutmaningar. Där finns de viktigaste texterna med textmallar och exempeltexter som man skriver på SFI och grund. Och det finns också viktiga resurser för din språkutveckling som bra appar, hemsidor, allt för att hjälpa dig att lära dig svenska snabbare. Så ta en titt på min webbshop och jag säger tack så mycket för att ni lyssnade på dagens nyheter. Hej!